Og vi har hørt at til hospitalen har fingið kake. Og en dag fingið vi 2 pakkar. Altså, det var en kona som var reale for å geva okkur 2 pakkar. Hongte der utanför mig, da vi skulle ge en annan koronakro. Og i 4 dagen hände detta. Lunch tid sånn. Yeah. Låt tid gleder til han kommer vi omkring til tikkene som viser at han hokser om tikkene. Yeah. Yum. Og derfor vi det bare knekkbrød og geva omkring det. Og så får vi skrive omkring kort. Verste leikvar, verste handabæk, verste tumlar, og mittlom fingranar, verste skåningar og fingrasnippanar. Så skål. En deciliter av sesamfrö. 1 deciliter av gresskärskärtman. 1 deciliter av havregryn. 1 deciliter av solblomkjøttene. 1 deciliter av burfrø. Rudger en halvan deciliter av grova mjöle. Etla kvito. Hver teskir av salte. 1 teskir av bjærkpulver. 2 deciliter av olje. Mamma, stortja sindu. Ta bilers. 2 deciliter. Man skundar sig sindu til kjallnar sigva allt vatn. Vi har brukt hälften av det. Prøva å streie en lydsentre omkring kryddorstånd. Og sentre grom og salte. Vi tekna noe som vi trenger vel å geva. Nå vi lia baka
Nu får vi det bära ut något möjligt för. Som vi känner väl. Och så har vi gjort korsna. Och packade pent in i sån flott bante. Och så har vi tänkt något pent utanför. Och så får vi det bära ut till ett möjligt. Men vi ska minnas till att hålla flaskorna. Som lacknar i tjej. Nu har vi givit som möjligt för knyckbröd. Det ser det smakar väl. Men vi tar ju själva smaka det. Det bästa knäckbrödet med att smaka. Bättre än det som tekna.